vem jag står med här. Pavel, en profil från den här säsongen men också från för 10 år sedan. Du kommer ihåg hur det var då, eller? Ja. Då hände ju faktiskt jättemycket, men bland annat så hände det här. Kan vi inte bara kolla på det? Jo, vi ska få vårt bästa tröstpris. En medalj och en kram. Vad som händer här? Oh my god. Kommer du ihåg det här eller? Ja, jag minns det. Du fattar alltså, jag tänkte att hela publiken älskar mig så jävla mycket. Så jag bara, oh my god. Men du, vet vad, jag har en grej till dig. Här ska du få, titta, den här är till dig. Kan få öppna den. Jag kan hålla biljett, eller den här mikrofonen. Jag kan berätta vad det är. Det är en fantastiskt fin biljett till Idolfinalen. Vet du varför du får den? Varför det? Därför att Westlife kommer till Idolfinalen! Så jävla kul. Så mäktigt! Så du får komma dit och alla ni får komma dit om ni köper biljetter. De finns på tv4.se/idol. Du, kan du inte göra den en gång till för all time sake? Alltså bara om ni vill. Ja! Pavel!